Ja, ny dag, nya äventyr. Nu är vi alltså på väg till Dunmurry. Där fabriken ligger. Eller låg. Ja, fabriken ligger kvar men de bygger flygplan nu. Ägs av franska Bombardier. Ja. Jag har ingen polisskåt idag så att det är upp till oss själva att hålla ihop gänget. Vilket inte är lätt. Nej, det är så nu är vi i staden Dunmurry. Det var här allting började. Började bygga fabriken 1978. Så började de kolla marken och förbereda den för att bygga upp byggnaderna. Och igår så ritningar. En man som faktiskt har hittat alla ritningar på väg till en landfill eller helt enkelt. Fyllnadshål. Av ren händelse. Så han tog hand om alltihop. Nu vet jag inte riktigt vad han ska göra med allt det där, men han såg i alla fall bättre än att bara kasta det. Och det var inte Bombardier utan det var en andra franska firma som köpte lokalerna som gjorde den här storstäden. Står inte så högt i kurs. Men det var då ändå bara Bombardier som tillåter in på området i alla fall. Med en rigorös kontroll av varenda plats på listan. Det kliras allihopa. Snygg bur de har på sina stationer. Man kan ju undra liksom. Resonemang om Dunmurry. Ja, det är historisk mark. Och de här små bilarna. Och alla har varit här en gång tidigare. För den här lilla bilen skulle säga det 29 år sedan. December 81 byggdes den här. Samma månad som Eddie Irvines DeLorean. Det är lite rolig. Hans vinnummer är bara en 80 bilar ifrån mig. Ja, de sa de hade produktionslinjen. Från produktionslinjen så rullade alla bilarna till nästa byggnad. Till lokal som heter The Hospital. Där man allihopa fick byggas om. De hade ju inte riktigt fungerande system i början. Nej, det var nog inte så att alla byggdes ihop och sen bara startades. Utan det var The Hospital för väldigt många. Där man fick rätta till alla fel. Ja. Det kan man ju tänka sig att det var ett antal. Men så är det ju också när man kör upp en helt ny fabrik. Som tillverkar en bil med arbetare som tidigare liksom, kanske murare eller sömmerskor eller kommer från väldigt vilda bakgrunder. Det kanske inte är lika praktiska. Men det var en anställningsjobb som så väldigt väl behövdes av. Dunmurry Industrial Estate. Känner du igen dig?
inte ut vad det mest aktiva området. Men det är ju annars en lördag idag så det är ju... Too lätt. Ja, just det. Det kan bli oschysst. Alltså jag kan tänka mig att bombardier, de håller väl på alltid. Ja. Det var ju rätt seriösa staket. Man brukar inte se sådana staket. Nej, de är nog någonting säger mig att de kan det där med staket här på Nordirland. Ja. Alltså den taggtråden där. Den klättrar inte där. Nej, det utesluter liksom möjligheten att klättra över. Man får hitta på någonting annat. Ja. Kan du stänga av. Nu börjar vi rulla. Självklart. Det finns ju inga överraskningar i livet. Någon som tar hit sin på släp. Ja, men det är väl en 4-sittare. Ja, det Vad heter den? DMC 24. Hur fan har de lyckats med det? Nu så ska vi se här. Det tror jag faktiskt vi rullar in genom grindarna. Ja, det skulle vara grannfabriker eller så. Ja, precis. Ja, just det, det är det. Så att vi ska se här hur vi... Det ska jag med honom. Rulla upp bakom och ge honom tutan. Men bara kör fram och putta. Precis när man puttar på den så tutar man. Starkast fotograf. Så hade han gick rulla av dig igår. Var det under? Räknar vi under filmen? Under filmen. Ja. Ja, jag sett. Jag fick den briljanta idén att efter nattat Anders så att gå ner och ta en Guinness till. Och snacka skit med folk. Och ja. Och så långt gick det ju bra. Jag somnade ju under filmvisningen igen. Nu identifikationscheck tror jag. Tror du den här han är intresserad av? There's a ramp down there, so watch it's very high. Thank you very much. Okej, thank you. Okej, nu ska vi klättra hinder. Det gick ju inte så bra de första vägbilarna. I was tuning it just the weeks before. It was 3 days before we left Sweden. I could consider the engine finished. I ran into some problems, so it took about 2 or 3 weeks more than I expected. So I was a bit nervous in the end. So we didn't have much time to test it. I think we drove about 60 kilometers. Okay. Those 2 remaining days, and then we left. So we were
We're a bit shaky in the beginning, but No problem. no problems You made it whatsoever. here. Very good, you've made it. Yeah, You driving home again? yeah. Very good. Well, it takes 2 days. That's the way to do it. Yeah. Sweden? Så det kommer vi alltid onödigt. Nu är det så här att vi ska ut på testbanan. Vi får inte köra som lättvillingar. Jag heter det. Men jag vet inte om vi hörde det. Åh fan, är det du? Ja. Bönor. Some extra gas. Den är med på kartan. Kommer GPS. Kul. Då får du röra. Hallå. Han är den typ. Okej, det här är coolt. Låt vad de kan. Jag åker iväg lite grann. Han är fjärran också. Här uppe man ska ligga. Just det, man ska inte ta den banan. Vad sa du? Man ska inte Nej, ta sidospår. jag såg den. Jag såg den. Den är fin den. Yeah. Snacka om vägbulor. Nej, vattengrop och lite annat tjafs där. Hur många varv är det? 3? Ingen aning. Den är inte lång. Den är inte lång, men naggande god. Nu har vi en liten försiktig man framför oss. Så att vi fick ett riktigt sträcka på benen. Jag tar lite bilder på nästa gäng som kör. Det är också att vi har ute så här. Nu har vi gått bak. Så här fram, sänkt bara fram. Det ser lite skumt ut. Ja, det gör det. Oj, så den är lite dulig den. Det är ju fransk bil. Alla franska bilar är biliga. Ja. Oj, är det högertrafik här plötsligt? Moron! Jag precis van med den här vänstertrafiken. Asshole! De var den notoriska fiskgående kommentaren. Ja, vad fan ska vi ställa oss? Ja, men så de gumpen lite.
Tar du ut, bara slänga ut lite snöre då. Du slänger ut lite snöre nu. Slänga ut snöre. Så, det är utslängt. Consider it done. Nu är jag hungrig. Hungrig? Alltid är det något. What's your name? John. John. Yes. And you come from? The States. From Yeah. Ohio. Oh, from Ohio. Yes. Okay. I've been to Ohio. That was in 88. That's a long time ago. I'm amazed you've been to Ohio. We went to 30 states. Did you really? Yeah. Okay. With car. Rented a Pontiac Bonneville. We are 5 in the family. Yeah, I've talked to a number of people over here, but who've been to the States, but usually they've been to New York or they've been to Florida. Plans are already on track to Places. redesign and restructure our troubled economy, but will Ohio's a nice place, but not a place you think somebody from Europe is going to come to unless they're visiting someone. We like the door open. you will be able to. Thank you. Yep. Should I take Waving shut the engine off for? No, they're waving you up. Yeah. All right, you Okay. made a good scene. Yeah. It's like a ferry. I mean, turns like a boat. Maybe I'll take one picture. All right. I'll take two. Yeah. Actually, I was up there on the rail earlier taking a couple of pictures. I'll have one from each side. Okay, now. He knows you. Yeah. So, let's see. Open. I guess you take an exit here. Yes, thank you very much. Yeah, no problem. We'll see each other later. All right. I appreciate it. I really do. Yeah, great. Me too.
så stadstrafik. Jag har inte kört så mycket vänstertrafik i the urban areas. Jag väntar lite grann på karavanen ska vara samlad. Vi behöver inte ha så mycket värme nu längre. Vi ska till museet i alla fall. Ulsters Nu har vi varit och kört Ulsters Folk and Transports Museum ska vi till alltså. Just. Bombardier. Det är ett mycket coolt namn. Ja. För att om man tillverkar flygplan är det ett smart namn. Nej, det är det inte. Det är om du gör B-52. Och så är det smart. Alltså det är väldigt ambitiöst att ha ett motljusskydd till den här linsen. 10 mm. Det kortaste motljusskydd jag har sett någonsin. Det är bra regnskydd. Vattnet har slutat falla från himmeln kan man säga. Så var det. Och vädret har blivit skärpt till sig lite grann. Men det har regnat det på. Ja, men det var ju som irländare sa att det var liksom ett wouldn't be Ireland otherwise, eh? Nej, det vore det ju inte. Ja, du var tillbaka på fabriken. Gone to meet John Baker. Nej, inte riktigt. Men, Nej, inte riktigt. Det där vill vi inte veta om nu när jag kör. Nej, just det. Skämt. Då har du märkt att det var lite grus i den kurvan långa sträckan. Ja. Jag märkte det med att utgången där så släppte det ett tillfälle lite grann. Så bara, okej, det var ju tur att jag har lite bit kvar till räket. Nej, det var aldrig nära. Utan det var bara man kände att det var på väg. Ja. Ja. Men det är jävligt läskigt för den här är inte rolig när man får ställ på den. Nej. Svansmotor, tunga biten i gumpen och bräställ. Det är inte lätt att reda ut. Nej. Det har vi ju Bör undvikas. upplevt på nära håll. Hur plastbitar kan flyga över vissa barriärer. Ja. Den 911 turbon som dessutom var lånad på Söder Raceway det året, Den spann ordentligt. Med besked. Men den såldes ju sen. Tydligen värd 25 000. Det är ganska mycket att rasa i världen. Ja, den reparationen där. Ja. Den är ju inte att leka med. Nej, men det är en kille som håller på att bygga ihop den nu. Det är och det är ett fantastiskt. Jag får höra det alltså. Monsterjobb. Där jag hamnar på rätt sida av vägen. Skickligt. Nej, jag hade inte mycket val. Det var fullt i alla filen. Det är fördelen med trafik. Ja. Jag säger åt tyskar så att det är klart att tyskarna har trimmade och förbättrade bilar. Nej. Alla kör ju inte som galning. Så att han snackade med mig att jag hade en helt oförändrad bil. Okej. Jag var till och med inte sänkt. Jaha, så det var Gelände-modellen då alltså? Det var ju Cross country. Ja, precis. Ja. Du ser vad de tar vägen. Jag gör det. Och står med ställ. Man ska inte gasa iväg för mycket. Bara lite gummiband här.
använder GPS till det här stället så det är lugnt. Det är så jäkla tråkigt att leda 50 bilar åt fel håll. Ja, men här är det nu. Vi tar vänster. Vi provar vänster. Nej, okej, det är inte. Bara höger. Om du backar, prova höger. Vi var ledarbil för vår lilla gäng en stund. Lag med allihopa i röst. Och därmed är jag så innan att följa efter någon är nu. Men det var jag hade en duktig lärare ungefär. Jag är så glad för det. Klara dig själv. Det är som när jag gör med unga. Så länge de är ut på vattnet så lär de sig sinne. Ja, det gäller att skapa motivering. Motivation. Turist, kan det vara här. Nej, vi kan ju inte backa nu. De visste vad som skulle hända. Varför kunde inte den vara väldigt nog att varna lite grann tidigare? Ja, jävla märklig korsning. Jävla bilar där. Och vi ska ha ett andra håll så vi får köra fram här upp igen. Vänta. Och sen kan du inte smita över där framme. Bara blinka höger. Fall innan. Utan det så fan. Så faller vi innan. Upp det krädet. Lite kursjustering. Och vilket pärlband vi hamnar i. Hoppas som man lyckas vara lika sluga, men det var... Ja, vi visar ju vägen. Så vi ser om deras moral och etik tillåter. Jo, då är de visst. Ja, den röda tysken är bakom oss. Alltså rödplåtade tysken. Ja. Nej, men de röda faktiskt. Ska du höra på den? Ja, det är ju för att jag bara insåg liksom att köra ner där och sen försöka reda ut det. Det hade varit en rätt jobbig och tidskonsumerad manöver. Rules are more like guidelines. Billy Connolly. Yeah. Rules are more like guidelines. Ja, just den större vägen. Den känner vi igen. Ja, det gör vi. Som på rätt som det låter det snart också. Ska vi följa med här? Tack. Ja, så jag vet inte. Nej, visst. Det har ju gått bra. Ja, men jag löste det. Ja. Visst. Tvingade dig att begå ett lagbrott. Ja, exakt. Men jag har inget körkort på den. Nej. Och det är ju mer guidelines än det. Ja, just. Jag fick gåndämpen svimmade och rullar baklänges. Nej, jag ska tillbaka. Ja, okej.
Charm som vi har skyddat på eller vad? Eller är det så att det är helt enkelt inte till med plats? Nej, det kan vara så att det är 2 olika parkeringar. Way in. Ja, vilken? At the bottom of the hill. Så det är en bit till. Oj. Oj, oj. Oj, oj, oj. Vilken trippelpropellerbåt. Ja, får de andra gå hela den här vägen? Det är ju för de märker. Ska vi gasa nu? Var hamnar det? Men backa upp och se på den. Det är konst där med såna här bilar. Man ska parkera snyggt. Nej, det var kanske inte så snyggt. Ska vi ut och kolla? Nej, jag bara sätter mig med backspegeln. Ja, men det är ju en rund platta va? Så man ska ju inte packa in rakt på honom. Utan det får bli solfjädersform. Okej. Ja, gött. Det är gött att lutsa. Ja. Ska jag lite längre bak? Okej. Ja. Jag tror inte det är just det. Racing cars, burning tracks. I'm a speedball Johnny who can't relax. Well, I free fire like a dragon man, and the streamlined lightning ties are holding ground. Get a wind rush high in the backseat, girl, with a soft top down, gonna ride you round and around.